Och idag kommer skedet som Landskrona stad väntat på. Kungen har tackat ja till att delta under invigningen av 600-årsjubileet i mars nästa år. Däremot kommer han ensam då drottning Silvia fått förhinder och inte kan delta. Och med kungen närvarande ger det grönt ljus till det danska kungahuset som redan tackat ja under förutsättning att den svenska kungen är på plats.